Dagens gäst beskriver sig själv som en envis, förutseende, undergångsmedveten person som gärna lägger sig i saker. Hon roas av de små detaljerna och oroas av höga förväntningar. Hon gör vågen för civilkurage och skulle aldrig vara orättvis. Hennes favoritmojäng är mobilen. Och hennes styrka är hennes vilja att vara personlig. Vad få vet är att hon inte glömmer någonting. Hennes styrka är hennes vilja att vara personlig och hennes svaghet är hennes velighet. Vad få vet är att hon är en person som aldrig glömmer någonting. Och hennes livsmotto lyder, det måste gå. Och här är hon. Tjejen som inte glömmer någonting, Lena Philipsson, är det sant? Ja, det är inte helt hundra sant, för jag märker också att jag glömmer. Det beror på vad det är för grejer, men när det gäller att, du vet, man ska stå på scenen och minnas var man stod och exakt var den där sladden låg och så. Där har jag ett grymt minne, men jag kan glömma liksom andra saker jag upptäckt nu, som inte kanske är lika viktiga då för mig. Så att, ja, det är en sanning med modifikation. Men just det här att vara huvudpersonen i en sån här stor show, betyder det att du lägger i alla andras saker också? Ja, jag är ju en person som, jag har ju alltid haft en lust och vilja att tänka på helheten när jag jobbar. Och det betyder att då har jag ju synpunkter på precis allt, att det här numret innan är för långt eller ska, och om de gör så, det där gör vi ju senare i showen, då kanske räcker med att vi gör det en gång och sådär, så att men det är en naturlig del av mig att jag lägger mig i för att jag tycker det är kul bara, och för att, ja, som jag sa, det kommer sig naturligt bara, så jag vet inte vad jag ska svara på det, men ja, jag kan vara sådär outtröttlig också i mitt sätt att lägga mig i. Jobbig jäkel. Ja, men vill säga, men vänd och vrider på, skärskådar en situation, håller den liksom. Men om det blir så här då, hur blir det då? Eller om någon säger så här, då kanske det faller, eller jag testar liksom för att se om det håller. Lena, en drömshow, jag menar 25 års jubileum. Det har ju hänt mycket sen du blev Lena Philipsson med svenska folket. Om du skulle liksom bara så där spontant lista några höjdpunkter, vad säger du då? Ja, vad säger jag då? Det är svårt att gå förbi Melodifestivalen, för den har gjort så otroligt mycket för mig och min karriär. När jag dök upp där för första gången för 25 år sedan, så klart att det betyder ju oerhört mycket, för det var ju starten på allting. Men även sen jag återkom med Orup i med det ont och hela den grejen med att det gick så fantastiskt bra. Det betydde ju också oerhört mycket. Första showen jag gjorde, 006, det var hade stor betydelse för mig. Ja, överhuvudtaget så tycker jag showen jag gjort, så har jag ju varit väldigt kär. Jag tycker ju väldigt mycket om att göra show, så att jag har lärt mig jättemycket. Dagens gäst i P4 premiär, en tjej för dagen klädd i klatschigt rött och rosa. Det är en sån här färg som man förr i världen inte fick blanda. Men det gör jag, vet du, förstår du? Ska vi pikt och glatt? Ja. Hur viktigt är det med kläder för dig? Ja, det är väl tillräckligt viktigt, tycker jag. Jag känner inte att jag följer modet slaviskt, men jag har lite koll, men vill vara klädd på ett sätt som passar mig. Hur fåfäng är du på en skala? Privat inte särskilt, men sen så vill jag vara snygg på scenen, men jag är samtidigt inte rädd för att vara ful, så att det där är kluvet. Det känns ju ibland som att jag tar på mig Lena Philipsson överallt när jag jobbar. Lite faktiskt, för att då är det kommer håret så här och kläderna och sminket och klackarna och till och med naglarna och så där, och så känner jag mig hemma i det. Men det finns ju en annan sida när jag sparkar av med skorna och traskar omkring, och det skulle jag kunna göra på scenen. Jag har inga problem med det, så att jag är där, är jag lite komplex.
När du själv tittar på din karriär, hur tänker du där? Är du en sån som bara tänker framåt egentligen? Eller kan du luta dig bakåt och vara väldigt nöjd med allt du har hunnit med? Jag är väldigt nöjd med allt jag har hunnit med. Om man ser till liksom livet i stort, så här, hur mår jag, vad har jag för förväntningar på livet, så känner jag att shit, det har gått så bra för mig. Jag måste ju vara nöjd, och det är jag verkligen. Men när jag jobbar så vill jag ju ha nya utmaningar. Jag tycker inte om att vila på gamla lagrar på så vis att jag gör samma sak hela tiden. För då blir jag lite uttråkad faktiskt. Det roliga med att göra show, det är att det finns möjlighet att göra väldigt mycket annorlunda grejer än att bara sjunga. Man kan göra vad som helst. Jag gillar det. Jag tänkte på dagen efter att du haft premiär, så är det en annan stor stjärna bara några hundra meter bort, Carola. Är det ett lustigt sammanträffande, tycker du, som alla andra har noterat? Ja, det är ju otroligt konstigt faktiskt. För vi är ju liksom lika gamla och har varit i Melodifestivalen så mycket båda två och sådär. Så sen så är väl det faktiskt ingen, det här, hon kör ju en show eller en föreställning, en konsert eller vad det är, som hon har redan haft premiär på och kört innan. Så att det är ju ingen ny grej hon gör. Men man kan ju tycka det är onödigt att det är så pass... Men om jag har tyckt det, så har andra tyckt att nej, men ni är inte samma, gör inte samma grej. Och det kan hända att det gör vi ju egentligen inte riktigt. Så, det, och då tänker jag bara, det är som det är. Jag kan inte tänka på det, nu kör vi. Lena, ska vi digga lite Lena Philipsson? Du får välja låt. Ja, då vill jag ju väldigt gärna spela den här nya lilla låten som har kommit. Som heter Nästa säsong. Vad handlar den om då? Den handlar om att få ett riktigt förlåt. Ett uppriktigt förlåt. Ja, det kan vi behöva ibland. Ja, faktiskt. Nästa säsong, Lena Philipsson. Jag minns, Lena, när du fick ditt genombrott. Och du kom till Stockholm med en röd liten Instamatic-kamera, väldigt blyg. Vad gjorde du med den där kameran? Kommer du ihåg det? Ja, jag tog ju kort på alla kändisar och miljöer för att... det var väl någon slags känsla av att man vet aldrig hur länge det här varar. Man måste ju ta kort. Så jag har ju slutat att ta kort på det sättet. Det gjorde jag ju de första åren. För jag tänkte, det här gäller att passa på. Lena, vi har ju en stafettfråga i det här programmet. Och nu ska du få en fråga från Kjell Sundvall. Mm. Vet du vem det är? Absolut. Mm. Lyssna här. Kjell här, hej. Jag skulle vilja veta hur du ser på din närmaste framtid. Hur ser den ut? Är du på ljus eller är du optimist eller negativ? Är du rädd eller är du glad för din närmaste framtid? Ja du Kjell, hösten, generellt gillar jag ju inte när det blir mörkt, det här vintertiden, det tycker jag att jag har svårare och svårare att stå ut med. Jag tänker så här, ska det vara så här varje år, mörkt och jävligt, så det gillar jag inte. Det blir värre med åren? Ja, jag tycker att det blir värre med åren faktiskt. Kanske för att man, alla... Generellt har ju folk börjat resa mycket mer. Och då har man ju någonting mer att jämföra med. Det var som att när man växte upp och det blev vinter och höst, då tänkte man ju inte på sånt. Man gick i skolan, det var väl inget konstigt med det. Man åkte skridskor och det var snö och kul. Det tycker jag bara att jag tänker på mörkret. Att jag gillar inte mörkret. På så vis är det jätteskönt att göra en show och ha någonting att gå till och en gemenskap. För det är någonting... kul som gör att man glömmer bort att det blir mörkt. För jag kommer hålla på nu fram till jul. Och plötsligt är det jul och då vänder ljuset. Jag är ju en sån där som tänker på att nu vänder det. Nu är det den mörkaste dagen. Nu är det lite ljusare. Du, nu är din tur att skicka en fråga till en programledare från Norge som håller låda på fredagskvällarna. Fredrik Skavlan. Fredrik, jag har en fråga till dig. Om du har lite bjudning hemma, bjuder hem lite kompisar och sådär, ni äter middag och så,
Vad, och ni känner att ni vill dansa sen eftermiddagen, vad sätter du på för musik då? Lena, då skickar vi den tillbaka till dig själv. Vad får dina gäster att börja dansa? Jag tycker om... Nu pratar jag bara om mig själv. Jag gillar ju den senaste musiken, klubbmusik. Det gillar jag. Så det blir ingen Lena Philipsson? Fast du är ju lite klubbtjej nu också. Ja, nej men så har det alltid varit. Jag gillar ju att dansa loss. Och jag tycker inte om de här, du vet, nu kör vi gamla hits. Nu ska vi tänka, du vet, Whitney Houston och sånt där. Jag gillar inte det, fruktansvärt. Jag vill ha det senaste, det fränaste, fräckaste. Det är nu dansar vi så här. Det sista frågan till dig. Avslöja någon gång när du har varit med i en väldigt bizarr situation och dansat till dig själv. För det måste ju ha hänt. Ja, absolut. När man går på lokal efter att man har gjort något jobb, kanske någonstans ute i landet, och man hamnar på något ställe och så tänker de som kör att kör musiken att vi det blir som en liten hyllning. Vi kör igång. Det är ont eller så. Men då blir jag så här, då tycker jag det blir supergenant. Som att jag tycker läskigt att alla ska titta på mig och se min reaktion. Eller så, vad tänker de att jag ska sjunga med? Och då tycker jag, vad roligt. Nu kommer min musik. Jag blir jätte besvärad. Kan man säga, nej, vi går härifrån. Lena Philipsson, hoppas du får en fantastisk höst med din drömshow på Cirkus i Stockholm. Nu blir jag så här, får man inte säga de där bokstäverna och säga, jag ska göra mitt bästa här nu, kämpa på.